Muffis! Nej. Jag vet inte så tokigt så tjock. Det är som du sa åt Lars. Jag har inte sett katten, men det är en raskatt. Jag bodde i Bogas och ja, så fick vi från Maj. Ja, ja. Ska du tro att hon står så här, kan du ta 50? Ja, ja. Behöver du så här många? Ja. Och här tycker jag är ganska rätt. Nej, men det är tiden samma. Om vi har träffats förr. Vad då, ni är hennes? Nej, det är inte så här. Är det kallt? Ja. Men gå in där, där in. Det är vart fjärde minut kommer det där. Vågar man gå här? Ja, vart fjärde minut. Man får va? Då kollar vi in vart fjärde. Det är ju fjärde minut. Det är hon som är där. Ja, den hör man. Just det, vet jag. Ni är hemma igen. Ja, ni är hemma. Jag hör det. Yeah.
här retar ut när jag torkar. Och för övrigt gör jag inte det så. Nej, det är hemma. Det är ju hårt. Också. Det skulle bli någon praktisk sån där som man sätter fast här. Eller kan jag skriva? Skriv direkt på dem. Det här är så här. Det här. Ja, då håller vi så stilla. Ja, då är det min näst sista symbol i den här serien. Det skapar sig berättelser. Jag har nu de här och en till kvar. Vad är det för dag? Är det sjätte? Är det sjätte idag? Det skapar sig. Ja. 90. Jag har 96. Men sen är det roligt att jag menar, om någon sa att man skulle kunna blanda tändtråd och barn och in så att det skulle jobba som att det var något barnklar som fick det här blir så väldigt bra. Det blir så bra. Jo. Sen är det ju bara något tändtråd. Det här är ju fint. Men om man... Ja, varm så kan det bli Holland, eventuellt, och Island. Så du vet att nu får man pröva och se hur det här kan gå om. Om Europa kan vara intresserad. Ja. Indien är intresserad, det räcker. Men när han blir stor kanske. Då börjar jag fundera. Jag undrar vad det där är för tavla. Ja, vem vet. Jag vill nominera konstföreningen till kulturpriset för att jag tycker att jag är så bra. Alla tycker att jag är fantastisk. Men Jim, vad ska du på? Jag är så tydlig. Mycket bra. Jag är djupt imponerad. Faktiskt. Inte idag. Det är ju därför jag jobbar med det här. Och så är det fem. Skriv. Ja, de vill. Jag. Men hör. Var den bra? Ja, var hundarna bra? Där. Ja. De vill ju komma ut.
Ja, man tänker att det är lång väg. Här numrerar det. Ja, här är det. Och där är det. Gardningen är inte det lättaste just i formerna. Du vet, stöden ska vara totalt perfekt. Den här är mosa. Vad händer med den där mörkna? Nej, det är inte. Nej, det är ju om man lägger den direkt i solen. Det är ju inga priser här. Vad som har hänt här under sommaren? Visst. Kanske Ulleström säger att jag handlar. Thank you.